Hej och välkomna till, vad fan det här nu heter, Shenanigans shit. Idag ska vi göra mer mat av någon anledning för att jag inte har något liv. Okej, let's go. Här är hål i skåli som jag ska laga maten med. Det är ett hål i den här skålen som ni kanske vet om ni såg förra avsnittet. Om ni inte gjorde det så är ni plebs. Hål i skål. Fuck off Leo, du får komma in hit sen. Det här har blivit en cooking nej. show. Vänta lite. Skulle inte Leif 4 hjälpa dig? Han får göra det i nästa avsnitt. Det Det var inte Leif 4, det var väl Leif 18. Det var någon Leif. Hej då. Jag kan hämta honom under introt. Okej. Det sa ju så långt in. Han är ju här. Ja, men i alla fall. Vänta, nej det var Leif. Det var någon Leif som behövde. Jag glömmer lite numren. Det enda jag kommer ihåg är 4272. Men i alla fall. Ett alls Leif rasist. Om du skulle visa mig honom så skulle jag veta vem det är och vilket nummer han har. Men jag har lite minnesförlust just nu. Men idag ska vi göra prinsesstårta. Wow, det här är godaste rätten någonsin. Så nu är vi tillbaka efter pausen och den som har ersatt Leo som min assistent i pilotavsnittet av det här cooking show så var ju Leo min assistent. Men nu är Leif 18 här min assistent. Ja, men det var ju väldigt trevligt att vara med här. Men vad ska jag göra? Jag vet faktiskt inte, men jag tror att du borde... Var det där Leo? Jag vet inte. Jag tror... Nej, det var inte. Fuck you Leo, stick härifrån. Jag tror att du typ så här ska smaka på grejerna, för jag vågar inte. Ja, men det låter ju väldigt trevligt och jag är ju lite... Jag känner ju till mat som du vet, så... Ja, jag tror jag kan bedöma det här alltså, men... Ja, det är trevligt. Men fuck off Leo! Det så spelar in, jag kan inte gå härifrån. Nej, men var tyst. Shut up. Ja, det är väldigt trevlig stämning här. Okej. Okej, sure. Men du kan också ge mig ingredienserna när jag ber om dem. Okej, låter trevligt. Ja, det låter faktiskt väldigt bra. Men nu är det dags att laga maten. Så vi kan bara hoppa åt sidan lite så kan vi lägga skålen på bordet. Okej? Ja, det låter trevligt. Ja, fuck it. Vänta, varför är din röst så lik min? Jag har ingen aning, men det låter liksom, alltså... Folk med bra röst har bra röst liksom. Och jag tror att det finns en bra röst. Och så är det olika hur man använder den. Ja, det är faktiskt väldigt bra. Så du säger att vår röst är den rösten som låter, eftersom våra är väldigt lika, så är den bästa rösten som finns. Vad pratar ni om? Jag har ingen aning. Tydligen så har vi lika röster och det är den bästa rösten som finns. Ja, jag håller med dig där helt och hållet. Ja, det låter ju väldigt nice. Ja, det gör det ju. Men... Så vi börjar baka det snart. Ja, tack Leo för påminnelsen. Idag ska vi som sagt göra prinsesstårta. Då så... jag har ju förberett ingredienserna. Ni där hemma kan laga ingredienserna med. Ska de laga ingredienser? Fuck off Leo, sluta kommentera, det här är det bästa cooking show som existerar. Ja, jag håller med dig, helt och hållet. Det är bästa cooking show. Det är bästa för att jag är med i den, eller hur? Ja, det är bästa för att du är med i den, Leif 18. Du har räddat hela det här programmet, Leo sög. Tack så mycket. Ja, varsågod. Okej. Då först. Det här är den viktigaste ingrediensen att lägga i. Först lägger vi lite stekspad. Okej, jag hämtar det här. Ja, där. Så, varsågod. Där, ja, så. Jag har förberett ingredienserna, okej, men jag kan... Leif 18. Varför har vi Leif 18 då? Förutom att såka.
för att han måste äta grejerna. För att jag vågar inte smaka. Okej, låter som en väldigt bra plan alltså. Men ja, det gör ju det. Vänta, våra röster just in i varandra. Det här var läskigt. Ja, okej. Då bara slänga bort det här stegspadet som jag hade förberett. Och som du sa, ingredienser som jag har förberett. Okej. 17 deciliter mjöl. Det är så mycket mjöl man vill vara. Det kommer inte alls vara bara mjöl. 1 milliliter sirap. Okej. Lite vispgrädde. Whip that vispgrädde. Sådär. Nu har vi stoppat in den. Jag tror inte du behöver säga måtten. Det är inte direkt som att du tar måtten då. Jo, så absolut något. För att jag tror Johnny vet måtten bättre än dig. För jag tror han skrev in måtten. Eller? Han gjorde det i förra avsnittet. Mhm. Ja, men i alla fall så lägger vi i har lagt i mjölk, jag vet inte. Lägger i mjölk där. Och sen så vänta, varför ska man inte göra allt individuellt? Jag tror man gör så här flera lager individuellt. Jag tror det är bra som det är, förstår du. Okej, trevligt. Men i alla fall, då lägger vi i lite ägg där. Lite grön karamellfärg. Och sen lite marsipan. Och sen såklart lite mer marsipan. Och mandelmassa. Och lite röd karamellfärg. För att göra rosen, du förstår. Och sen lite... Fan, om man är prinsesstårta. Glöm inte klorofyllet! Ja, tack. Och 1 centiliter klorin. Var försiktiga med denna ingrediensen för att om ni har i för mycket så kan ni dö. Är det något mer? Får se. Just det, florsocker är ju längst upp. Så ja, häll i det. Okej. Just det. Nej, det var inget. Nu blandar vi här med min ljuddämpade motorsåg. Sådär, klart. Den är ljuddämpad, inte ljudlös. Ja, låter som en väldigt bra, perfekt motorsåg alltså. Men har du tänkt på att du borde fylla på bensinen på den, va? Fast det går ju på batterier. Du vet inte. Du är dum i huvudet. Ingen elmotorsåg. Fast det är en leksaksmotorsåg. Jag tror inte leksaksmotorsågar går på bensin. Vi har haft den här konversationen. Kallar du det här en leksak? Ja! Leo, kommer du fortsätta kalla det här en leksak när jag stoppar in den i ditt ansikte och sågar av det? Wow, nu blir det lite för snabbt här. Lite escalation, va? Jag tycker inte det är bra. Jag tycker att du borde chilla lite. Båda Okej, två. men ska vi stoppa in skålen i Ja, hålet? nu stoppar vi in hål i skål i ugni. Ja, det kan jag kontrollera. Så här kör vi. In med den och... Okej, det är så det fungerar. Syns om 3 timmar! Nej, vänta. Här, jag måste sätta äggklockan på 2 sekunder. Okej, syns om 3 timmar! Sure. Men vänta, det är inte 2 sekunder. Det är typ 6 minuter. Ja. 6 minuter. Hej då! Det är under. Ja, hej allihopa. Ja, ser ni... Shut the fuck up. Timern slutade precis, eller något. Ja, nej, vi var inte alls planerat alls. Det bara Okej. händelse. Ska vi ta ut tårtan? Ja, nu ska vi ta ut tårtan här. Whammy dammy double whammy, så där. Va?
det var väldigt fint sagt tycker jag. Ska jag testa tårta nu då? Okej. Låter bra. Låter bra. Åt ni upp den där? Det var bara han. Nej, jag tror din motorsåg åt honom också. Det där var inte gott alls. Jag tror jag måste spika. Okej. Det var tur att vi inte åt den, det var så dåligt. Nu har vi lärt oss. Det var ganska... Lägg inte klorin i allt, vi står där. Inte 17 deciliter mjöl. Så, det där var allt för PBS Idea Channel idag. Det var därför det var så stor. Vi är de nya PBS Ideas. Exakt. Jag vet vad det är. Yeah, boy. Ni har lärt er massa grejer idag. Hejdå!